Hej allihop! Välkomna tillbaka till Stora Sundby. Vi har en ny såmaskin, som ni såg i introt. En... vad heter de? Lemken... Ja, Lemken... Solitar 12. Det vill säga en 12 meters. Allting är förberett. Så vi börjar på direkt. Jag tänkte att... Vi har förresten en till överraskning. Jag har byggt en verkstad här. Så jag har. Så vi kan serva fordonen. Och ja, jag lyckades få upp den. Nej, men som sagt. Vi kör igång direkt. Vi har väldigt mycket att göra. Vi har många fält att så. Och eventuellt mer utsäde vi behöver köpa. Så vi drar igång där bakom Alad. Det första vi gör. Och sen tar vi detta stora här till höger. Sojabönor på bägge. Såklart. Ja, det är planen. Och sen har vi ju två fält till vi behöver så. Och sojabönor är det som står på schemat. Just för att vi ska försöka få en... så snabb ekonomisk tillväxt som möjligt, tänkte jag. Nu är frågan, vi har hittills alltid kört åt det hållet, men jag tror vi kört detta hållet den här gången. Och 12 meter, det tar ju tag innan jag lär mig de 12 metrarna, kan jag ju säga. Jag vill se. Skulle ju kunna se Rich Marker. Så. För då vet vi ju hur vi ska ligga nästa varv, tänker jag. Och det ska inte vara några bekymmer för den här traktorn att dra detta ekipaget. Så det inte ska. Det ligger helt okej ändå, tycker jag. Lite för långt ut där. Men sagt, det är en vanlig sak. Vi kommer att vänja oss vid denna såmaskinen med. Och det är ju dubbel bredd jämfört med den gamla. Så att det. Jag fick, eller ja, jag sålde den gamla. Tömde ur den, sålde den. För att ha råd med denna. Helt enkelt. Och ja, första varvet får vi ju ta lite som det blir. Det blir ganska mycket ut över kant, så att säga. Men som sagt, det viktigaste är att vi inte dubbelsår för mycket. Eller att vi missar för mycket. Det är därför jag hellre ligger lite för mycket på sidan. Ganska mycket. Vi hade nog kunnat tjäna en meter till om jag hade lagt, vågat, eller ja. Om jag hade lagt mig mer sidleds. Men så är det ibland. Vi ser här. Det är... ja. Sen vår. Så att det är... Den granen skulle jag vilja tagit, men det är tyvärr inte våran. Och han som äger den vill ju inte bland den, så att... Inget vi kan göra någonting åt. Tyvärr. Ska vi se, då har vi snart kört ett varv. Och det har gått 3% utsäde redan. Men visst, vi har ju bra arbetsbredd. Så att vi har. Och det får vi ju se som en fördel i detta fallet. Om vi då lägger oss med hjulparet på denna. Även om vi egentligen skulle haft han på mitten.
så blir det inte allt för stor överlappning. Men det blir heller inte att vi missar. Så jag tror att vi gör så. Så att vi gör. Sagt, det har investerats en hel del detta året. Väldigt mycket. Mer än vad vi brukar. Men jag tror vi har igen det ganska snabbt faktiskt. I varje fall om vi ska räkna med tiden det tar med alla sysslor. Säg att du klarar den bra. Och sagt, jag tror inte att vi missar något, nej. Så jag tror det var rätt bra att ligga med julparet över där. Över markeringen. Sen att solen är lite dum och speglar sig lite för mycket i traktorn. Ska vi se här. Nu går vi över till rätt hjulpar igen. Eller rätt markering. Ja, det blev lite miss. Wow. Liten miss där, men ja. Vi är ju snart färdiga med detta fältet. Ser det ut som. Och det är ju skönt det. Tror jag får lägga mig väldigt mycket mer så faktiskt. Tror inte det blir någon miss nu. Nej. Bra. Wow. Jaja. Jag antar att det kunde varit mycket värre. Så jag antar. Ska vi se. Sagt. Jag tror det var ganska bra att vi köpte en större såmaskin. Den vi hade, visst den funkade och det var ju bra grejer, men på gränsen till för litet. Om jag får säga det själv. Sagt, vi börjar ju bli ganska stora. Vi kan ställa den där förresten. Jag ska. Tror inte att vi behöver ha den markeringen längre. För just nu känns det ju som att vi har bara en vända kvar och lite små snuttar. Även ifall det verkar som att jag har missat ganska mycket ändå. Men så är det ju. Som sagt, det viktigaste är väl att största delen av fältet blir sånt. Lite miss får man ju räkna med. Antar jag. Vi har använt 7% än så länge. Så risken är ju att vi får köpa på oss lite till. Ska vi se. Så borde den bli tagen också. Ska vi se här. Och så går vi tillbaka. Här vid. Jag är faktiskt nöjd med den här sovmaskinen. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tror vi struntar i dem i den änden. Känns väldigt onödigt att köra så mycket fram och tillbaka för det där lilla. Så att det gör. Jag försöker nypa ihop att lite här vid så att vi kan få en vänna dit bara. Det är tveksamt. Tror nog vi får göra. Så det blir ju bra jäkla. Ja, strunt samma. Det får bli lite fram och tillbaka körning här. Så det får bli. Det är inte mycket vi kan göra åt det. Fältet ser ut som det gör. Ska vi se.
Ska vi se. Jag har inte lagt ut nu på ett tag. Det är vissa grejer som jag tycker har fattats. Som jag förhoppningsvis har lyckats få tag på. Plus att jag har förberett ganska mycket för nästa serie. Ska vi se, då är vi alldeles strax färdiga med detta fältet och vi har 28% kvar. Så det är 9% har gått på detta fältet. Och med tanke på vad vi kommer få ut på det så tycker inte jag att det är dyrt. Så jag inte gör. Och då var det den lilla knäcken kvar där. Ska vi se. Så. Då drar vi vidare till nästa fält, helt enkelt. Sagt, vi har ju en hel del att stå i om vi vill ha en vettig skörd här. Nu ska där finnas en till infartsväg till detta gärdet som jag tror att vi faktiskt tar. Jag tror inte, ja där är den. Jag tror inte jag har använt den här infartsvägen någon gång. Frågan är om vi behöver ha markeringen. Tror inte det. Utan vi bara kör på. Vi får överlappa lite. Jag tror jag har ett hyfsat hum om hur brett vi kan köra här. Så att jag tror. Det går ju bra hittills så att. Men detta är ju en aning större detta gärdet. Så antagligen så tar det slut här. Med utsäde. Och då blir det ju att vi får. Åka och köpa. Så att det blir. Och det tar vi ju den andra traktorn till. Och så vagn. Och så åker vi bara och fyller på det. Jag vet, nu blev det ingenting i det hörnet där. Tror jag inte, nej. Det, wow. Jag tror vi kan komma åt det senare. Och skulle det bli lite där så får det väl vara. Det är ju inte hela världen. Så att det inte är. Jag har förresten varit iväg och levererat 4000 liter mjölk. Så det är klart. Jag har även kollat djuren, så det är också färdigt. Så att idag blir det till att fokusera på detta jobbet. Och varför inte köra lite third person view? Även ifall vi inte brukar göra det. Men sagt, jag tror detta är en ganska okej zoom. Eller det är en väldigt okej zoommaskin och den krävde inte så jättemycket hästkrafter. Så våran stora John Deere blev perfekt i den här såmaskinen. Och helt ärligt så tror inte jag att vi behöver större såmaskin än dessa 12 meter. Den gör ju jobbet dubbelt så fort som den gamla såmaskinen. Så att den gör. Sen har ju alla ekipage sina för- och nackdelar. Likaså denna. Nackdelarna som jag ser med denna är väl att man missar en del i vänthegen. Eller ja, i ja, svängarna. Men det kunde ju varit bra mycket värre. Det är ju det som är fördelen med en helburen, att där får du ju inte de
missarna. En boxerad är ju fortfarande en boxerad. Ska vi se, får jag nu hur vi gör här, bästa sätt. Vänta, vi gör så här. Vi kör rakt fram och så gör vi en liten rundpall. På så sätt borde vi även få med det sista vi missade här vid. Det fick vi med. Och sen när vi har kört andra varvet nu då, så tror jag att vi tar kant till kant, det vill säga vända upp och vända ner. Så blir det nog inga fler missar. Äh, 22% kvar. Vi har väl gjort en tredjedel på detta gärdet skulle jag säga. Så jag tror. Kanske till och med mer. Så frågan är om vi kommer behöva köpa sojabönor. Eller utsäde. Det märker vi. Så att vi gör. Jag kan ju säga att man längtar ju faktiskt till hösten. Så man får se hur bra skörd här blir. Sen ska det ju ut två givar till med gödning på detta. Så det ska. Vi vill ju ha så bra skörd som möjligt. Men jag tror, för nu har vi kört två vänner här, så jag tror vi följer denna kanten, även ifall inte den är den rakaste. Och så kör vi den hela tiden. Jag tror det är det optimala på detta gärdet. 20%, så 17% har det gått än så länge på bägge gärdena. Så det kunde ju varit bra mycket värre. Ska vi se här. Då borde inte det vara några större bekymmer att vända här nu. Och då var det ju inte heller. Ska vi se. Ja. Hade varit gitt med lite bakgrundsmusik på detta. Så det tror jag faktiskt att slänga in. På lite lågt sådär. Så att jag gör. Där blev det lite missat. Ja. Så är det väl ibland. Då ska vi ner här. Rakt och fint. Vi vänder här. Så bör inte här bli någon miss i heller tycker jag. Men vi missade lite där som sagt. Lite irriterande men ja. Det är som det är. Som sagt, den lilla svinnet. Jag tror knappt att vi hade märkt det i tröskan om jag ska vara helt ärlig. På tal om tröskan så får jag ju ställa om sållen. Så att den släpper igenom lite större bitar. Så att vi kan tröska detta. Det får vi göra efter vi har tagit vetet. Såklart. Ska vi se. Vi har 18% kvar. Så ett gärde till borde vi ha utsäde till. Så det blir eventuellt att köpa 1000 liter till. Tyvärr. Jag hade ju hoppats på att vi skulle slippa det. Men.
Så är det väl ibland. Nu vill vi se. Vad är detta? Alldeles strax färdigt med. Jag kan säga att jag är väldigt glad att vi har denna 12 meters och inte den 6 meter vi hade innan. Då hade vi inte ens varit halvvägs. Som vi inte hade. Men jag tror vi gör som så här att jag slår igång lite timelap. Så jag är alldeles strax tillbaka. Tyvärr blev det lite strul med inspelningen. Ni kanske såg att timelappen slutade väldigt tvärt. Tanken var att det skulle fortsätta och att vi skulle på så sätt sått färdigt detta fältet. Vilket vi nästan lyckades med. Vi har denna lilla biten kvar, men den bryr vi oss inte om. Sen vill jag också säga det att det jag passade på att göra med innan jag så att säga avslutade avsnittet var att jag gav korna mixfoder. Vi kan tyvärr inte fortsätta så ännu. Nämligen som så här att de blir handlade utsäde av. De kan enbart få tag på utsäde till klockan 4. Så jag kommer och kan att åka och hämta utsädet och så färdigt detta fältet med sojabönor med. Vi kommer däremot ha fullt upp i nästa avsnitt. Vi ska köra ut gödning på alla fälten. Så att dela gått.
Och jag vill bara eller säga det att jag ber om ursäkt att det blev så tvärt slut denna gång. Så att jag gör. Men jag säger tack för att ni har tittat så ses vi snart igen. Hej!